crash. Men you can tell me. Bra, kom igen då. Do a slap shot. Oh, crash. Åh, vilken burpa. Been tackled. Är du med nu då? Oh, ta bollen. Ja. Do a slap shot. No. Oh. Bra, tack. Här, kommer han. Yay! Har du tacklat? Åh, vilken crash. Skynda dig innan. Bra. Skjut. Oh, yes, bra. Och så kraschar du. Oj. Yay! Yay! Mål! Mommy gets a blood nose. Ja. Stopp. Oh yeah! Är du med då? Jag pingar på datorn bara. Här, Abbe. Vill du spela hockey? Skjut, skott! Oj! Bra! Åh, crash! Oj, vilken vurpa! Oj! Ska du dricka lite saft? Ja, du Abbe. Abbe? Oj! Abbe, är du törstig? Ska du ta lite saft? Där Abbe, där är saft. Ta lite saft och drick. Du står på bordet, där. Där står det Abbe. Saften är där. I don't want drink, I want the ball. Here it is. Uh-oh. Här Abbe.